Ja, nu är vi på Bo- och Leva-mässan i Örebro. Det är lördag och här hittar vi... Vadå? Det är ost. Och här hittar vi ostkarin från Granhammar. Ja, får vi inte kalla det för ostkarin? Jo, du får kalla mig för ostkarin. Men vad är din favoritost? Det är vi så nyfikna på. Just nu? Det var en bra fråga. Ja, men just nu är min favoritost Conny Cumin. Conny? Cumin. Conny Cumin. Okej, vad tycker kunderna om Conny Cumin? Vad tycker örebroarna då? Det är ju det som är problemet, att de har inte riktigt upptäckt honom än. Alltså de har inte riktigt upptäckt kumminosten. För att lite för många har åsikter om kummin som inte har med liksom Conny att göra. Det finns fördomar mot Conny. Som hör till den negativa halvan av alla åsikter. Okej. Men vi ska ge Conny en chans helt enkelt. Ja, absolut. En chans räcker. It's time for Conny. Yep.